Välkomna till den här videon. I dagens video så blir det här som ni känner igen. Nocco video idag igen, ja. Ni vet att jag har druckit Nocco rätt mycket. I några år nu faktiskt, ja. Men det här testade jag förra året och tyckte jag inte var så god. Men jag tyckte jag var god idag, men ni ska få veta. Men först ska vi hälla upp och se färgen på den. Ja. Så är precis... ut som läsk kunde jag kunna säga. Den ser ut som läsk, det är Nocco Cola. Kan man se här? Ja, vi ska testa. I den här, nu kör vi. Den är för smakar väldigt mycket. Vad söt den var nu. Det står att de är ju socker. Oj, nu måste jag ställa upp kameran. Och det står att de ska... det står jag på framsidan att det ska vara sockerfritt. Men det är massa sötningsmedel i. Vi ska sätta här i. Och det var lite kolla. De är nästan goda att dricka den här. Nice. Vad tycker jag om det här? Ja, men den är god. Jag skulle nog kunna sätta 4,8. Nej. 3,8 av 5. Alltså jag godkänner den. För nästan ett år sedan så testade jag den här. Då tycker jag inte den var så riktigt god. För typ ett år sedan så testade jag här. Då var den inte toppen. Men nu ska jag kunna tänka mig att dricka den. Men den är väldigt skummig, men det gör inget. Vad ger det om 100 år? Jag rekommenderar att ni testar den. Ja, jag gillar typ alla Noccos. Rekommenderar den här. Elin, vill du testa den? Elin, du får gärna lämna en kommentar om du ska testa Nocco Cola. Eller om den är, guys, ni får gärna komma till om ni vill testa Nocco Cola. Så här ser den ut. Ja. Och så här ser du på baksidan vad det innehåller. Men oj, det syns knappast inte i videon. Oj, vad dåligt. Man kan inte se det där. Ha. Men så här ser den ut. Då får jag säga ja, gilla och kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela, så missar ni aldrig nästa video. Hej då.